timmar tror jag att du har använt din skärm på en vecka. Skulle du säga att skärmtid är bra eller dåligt? Jag brukar säga att det är som mat. Det är vi som är Tres testare. Vi brinner ju verkligen för det uppkopplade livet och vill alltid lära oss mer om det. Som det här med skärmtid. Det ska vi testa idag. Let's go! Vi pratar ju väldigt mycket om skärmtid idag. Hur mycket man använder sin telefon och hur många gånger om dagen man tar upp den och kollar på den och sådär. Alltså, jag vet ju att jag har ett medvetet tics av att titta på min telefon hela tiden. För mig är det mer på morgonen när jag vaknar, kollar och sen så är det mest datorn. Där spenderar jag mycket skärmtid. Jag skäms ändå lite över hur mycket skärmtid man kan ha vissa dagar. Jag kan öppna en app och bara scrolla igenom lite grann av egentligen ingen anledning. Men det känns ju som att det här är någonting vi måste testa. Jag är 100% på tillsammans. Framför oss har vi ju nu våra topp 3 olika typer av appar, vilka vi använt mest under de senaste 7 dagarna. Yes. Så att jag tänker att vi ska gå ihop 2 och 2 och gissa varandras. Samt också hur många timmar som man har använt sin skärm. Okej, och då har min... Jag tänker tråkiga appar. Foto kanske? Ja, jo. Eller underhållning. Eller nyheter. Ja, han säger alltid det. Vi säger jobb, Ja. foto och nyheter. Ja. Okej. I runda slänget 9 timmar. Ja, okej. 9 timmar. 9 timmar tror jag att du har använt din skärm på en vecka. Ja. Jag har 9 timmar! Bra Och det här är vad jag gör. Ekonomi! Men det här är nästan bara 30 minuter om dagen. Och sen är det sociala medier och sen annat. Annars är resten på min datorskärm. Ja, ska vi gissa på Emily nu då, eller? Sociala medier skulle jag säga är det största. Jag tänker, är det också så här bildredigering eller är det mer... Sociala medier, redigering och annat. Gott och blandat. Ja. Antal timmar då? Jag tror att den här personen är uppe på en 20 timmar. Okej, resultatet. Så här ser det ut. Så sociala medier, ja. Det använder jag absolut mest. Underhållning, det tror jag är för att jag gillar att kolla i kapp på serier och sådär när jag åker till och från jobbet i och med att jag åker en bit. Och sen såklart lite annat. Och skärmtiden då? Ni sa 20 timmar och det är 18 timmar. Bra jobbat. Snyggt. Ja, bra. Men då Ida, först ut. Sociala medier, pang. Ja, typ till 98%. Ja, men sen så skulle jag vilja säga någonting annat också. Film och foto. Vi har sociala medier, foto, film /redigering och underhållning. Ja, underhållning. Men skärmtid då? Hur många timmar i veckan? Ja, men 20 timmar skulle jag kunna lägga här. 23 timmar, Ida. Ja, hörni. Min lilla karta ser ut så här. Så det är, precis som ni sa, väldigt mycket sociala medier. 98%. Ja, men nästan 98%. När det kommer till timmar däremot är ni ju inte helt hemma. Ni gissade på 23 timmar. Ja. 33 timmar på 7 dagar. 33. Ida vann! 33 timmar 33 per vecka. Men jag tror att det är jättevanligt. Att vara på din låga nivå, eller vad man ska säga, på 9 timmar. Det tror jag är mindre vanligt. Är det jag som är den onormala? Välkommen Siri, författare och psykolog. Du har även skrivit boken Smartare än din telefon. Och du ska hjälpa oss att förstå lite grann det här med skärmtid. Ja, jättekul att vara här. Ja. Skulle du säga att skärmtid är bra eller dåligt? Ja, vad man har sett i forskningen är att i slutändan så handlar det inte så mycket om skärmtid som vad man använder den tiden till. Och vad man har sett då är att det här passiva scrollandet, det verkar mest kunna bidra till att man jämför sig med andra, känner sig avundsjuk och såna här enklicksinteraktioner som att bara gilla. Det hänger ihop med också sämre mående. Men å andra sidan, aktivt användande, ni vet man faktiskt är social på sociala medier. Det kan man faktiskt må bättre av. Skärmtiden har ökat, men inte timmarna på dygnet. Vad skulle du säga att skärmtiden har ersatt? Ja, det är också en fråga man behöver ställa sig. För om det främst ersätter att sitta på bussen och vara uttråkad, då är det inte så stort problem att man tar upp mobilen. Men däremot om det tar tid från viktiga aktiviteter som att sova eller att jobba fokuserat, då kan det ju bli ett problem.
Det är viktigt att se till att man får ett balanserat liv. Men vad skulle du säga är ett sunt förhållningssätt till skärmtid? Ja, nu som man pratar om skärmtid så får man då ofta låta som att det vore någonting dåligt. Man kanske jämför med godis, att ju mindre desto bättre och man ska ägna sig åt så här digital detox. Men jag brukar säga att det snarare är som mat. Att det finns sallad och sen finns det efterrätter. Och de här efterrätterna, de kanske man ska försöka hålla nere lite på. Och sen ha olika strategier för att minska på det. Och vad är de här sakerna som du faktiskt mår bra av? Men bara för att man stänger ner datorn så är det inte så att man automatiskt kommer skaffa ett gymkort. Utan ofta så handlar det då istället om att planera in de här andra aktiviteterna. Så att det handlar om att öka upp det här som man gör för lite av. Och inte bara fokusera på att dra ner på sin skärmtid. Det här var jätteintressant. Verkligen. Ja, tack så mycket Siri. Tack så jättemycket. Hörrni, vilken spännande dag. Jag skämdes ju lite grann över mina timmar innan. Och det kändes så skönt när hon sa det, att det beror ju på liksom vad det är man lägger tid på och hur man väljer att fördela sin tid. Jag känner mig lite lugnare. Jag känner att den tiden jag lägger ner är tid som jag mår bra av. Och därför känner jag mig väldigt lugn att jag kan fortsätta använda min skärm som jag gör idag. Liksom. Men jag undrar, hur kommer det se ut i framtiden? Nej, men jag tror att skärmtiden kommer öka i samband med att man använder ju sociala medier till exempel mer som en plattform där man faktiskt kan jobba, tjäna pengar och göra reklam. Nu har helt plötsligt allting kommit till telefonen och då blir det som att man frossar i den här godisskålen eller bland de här efterrätterna helt plötsligt. Men ju längre tiden går så blir man mer och mer medveten om vad som är bra och vad som kanske är mindre bra för en. Och hela tiden informera här med salladen versus efterrätten. Att ha det hela tiden i bakhuvudet. Verkligen. Då har vi testat skärmtid. Tack så jättemycket för att ni har kollat. Tack så mycket. Hej då! Hej då!